alla där ute, Sean Atzi här. Välkomna till min kanal som heter Sean Atzi. Ni kan klicka här för att subscriba på kanalen. Välkomna ska ni vara ännu till reagera avsnitt här på Sean Atzi kanalen. Jag sitter på Södermalm, min underbara studio här, tillsammans med min manager och fotograf här bakom. Säg hej. Hej, hej. Det var svennigaste hej jag har hört i mitt liv. Idag ska jag reagera på någonting. Jag vet, och som vanligt, jag har ingen aning om vad jag ska reagera på. Okej, okay? Så det här är alltid spontant, alltid lika roligt. Och som många av er vet så kommer ju, har ju min turné blivit avbokad nu innan sommaren. Men september åker vi ut på igen, Kians Baba. Det kommer komma lite länkar här. Klicka på dem och köp biljetter. Och sen så är min stand-up ute också. Finns en klicka där, logga in med Facebook, ladda ner och kolla på den hur mycket ni vill. Så, då kör vi igång. Bror, det där är inget nytt för oss kurd. Det där, min farsa gjorde fan varje dag när jag var liten. Påminner lite om min farsa också. Fan vad roligt. Oh, yeah. Det där kommer inte skriva. Så, en gång åsna, alltid åsna. Min farsa brukar säga så. Nej, nej, nej. Håller dörren. Kolla hur hon håller dörren. Ja, det är någonting med lampan. Det är någonting med lampan. Bror, kommer jag ihåg när man gjorde det där när man var liten. Ångesten. När mamma bara. Tje, vad är det där? Och man bara. Lampan ramlade av sig själv. Det var aldrig ens egen fel. Det var alltid någonting som hade hänt av sig själv. Lampan ramlade av sig själv. Jani, om du inte kan hålla i en bricka, varför har du bricka? Jag förstår inte. Du kan inte hålla i brickan. Varför har du en bricka? Ja. Bror, min mamma hade dödat mig. Min mamma hade dödat mig om jag hade gjort sådär med trapporna. Det där kommer inte sluta bra. Det, som en kurd, när en get så här, man vet att geten kommer fucka. Jag kan det här. Jag är kurd, jag kan geten. Jag kan får, lamm, getter, jag kan det här. Kolla. Oh, ja. Säger ju det. Såg ni hur han kröp? Stackars. Det där kommer ju passa dig, absolut. Du är inte alls för tjock och för stor för den här. Kasta. Herregud, unge. Herregud, du ska kasta uppåt, inte neråt. Det är alltid någon. Det är alltid någon åsna som ska ta det för långt. Det är alltid någon åsna som ska gå all in. Janne, bror, varför? Vad är anledningen till att du ska hoppa på bordet? En gång åsna, alltid åsna. Ja, det var en snubbe. Det var snubbar. Oh my god, jag förstod att det var tjejer. Det var tre snubbar. Och han hoppade ner och tog sönder lampan. Nej, nej, nej. Kolla, vi blattar. Vi har glasmöbler. Vi har mycket glasmöbler. Eller glasbord. Okej. Vi har de här glastigen, den porslintigen vid tvn. Vi har den här tavlan av glas med vattenfall där bakom och musik och olika färger och shit. Fick vi röra dem när vi var små? Fick vi röra någonting som var gjord av glas? Nej, för att våra mamma, hon visste. Rör inte, det är glas, det kan gå sönder. De här åsnarna fucking sätter sig och hoppar på det som är gjord av glas. Precis. Nej, henne var lite synd, hon hade ingen. Hon ville bara göra en cool video, en cool TikTok-video eller en cool YouTube-video. Och sen bara fuck upp. Varför, lille syster, varför? Varför leker du med en sån här yogaboll inomhus? Det här var inte så farligt. Yish! Oh, det där ljudet betyder stryk. Ja. Jo, du har massor av bilder runt omkring. Du har lampan där uppe. Plus en grej, varför har alla typ likadana lampor? Har ni tänkt på det? Grab it! Ja, grab it. Nej, men det där kommer gå jättebra, verkligen. Nej, bra jobbat. Åsna.
You could fix it. Ja, farfar, varför gör du så där? Ammo, kaka, varför gör du så där? Du stoppar den där lilla, kolla hur du ser ut, den där kommer ju gå sönder. I'm not doing it now. Ja, sa ju det, den kommer ju gå sönder. Nej, kolla den går in. Slå, kom då, här har du, sikta. I don't like it, I really don't like it. Det här kommer ju gå jättebra, det ser jag på en gång. Ja, så, det var slutet på videon. Det var jätteroligt att reagera på de här failsen faktiskt. Jag hoppas att ni tycker om. Skriv gärna kommentarer här nere vad ni tyckte om videon. Gå in och klicka och prenumerera på den här kanalen. Och vi kommer komma med mycket mer innehåll. Så tack för att ni kollar. Tack för att ni är här. Älskar er alla. Kärlek och respekt. Jalla bye.